God morgon. Vattens upplevelse. Ja, hur ska vi sammanfatta äventyret? Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Men proppar rekommenderas när man sover i kupé med tre män. I diverse kroppsliga ljud som... Ja, jag hade ju mellanbädden, så det var ju fisar uppifrån och nerifrån. Och snarkningar uppifrån och nerifrån. Men jag lever. Nu rullar vi in på perrongen i Göteborg. Göteborg, ja. Huskut långt hemifrån Jämtland henne. Railings and Seatrouts. Det är alltså Jirka, den lätt hysteriska tjecken ni hörde skrika "Tappa inte den!" i början av filmen. Det är den numera jämtländska göteborgaren Stefan och så jag då, Morgan, som ska prova havsöringsfiske för första gången i mitt liv. Vi har bestämt oss för att vara med i tävlingen Seatrout Open som går av stapeln premiärhelgen för havsöringsfiske den 2-3 april. Tävlingen anordnas av fiskebutiken Tightline som ligger i Kungsbacka utanför Göteborg. Tjena! Har ni varit med dig? Har vi pratat ihop oss eller? Så ska det vara. Hej! Tjena! Verkligen, jättekul! Hej! Vart har vi parkerat? Här ska vi visa er. Ja. Norsk kvalitet. Så ska det vara. Så ska det vara. Efter att ha installerat oss i vårt mansion utanför Varberg, mansion är förresten halländska för liten stuga, fixat med vår utrustning och avnjutit lite förfriskningar, så var det dags för att provfiska i närområdet. Havsöringfisket startar 1 april. Fisken vandrar så här års ut i havet på jakt efter mat efter att ha lekt i älvar och bäckar. De letar föda i grunda vikar, följer tidvattnet och bäst fiske lär vara när vattenståndet är som högst. Enligt de som kan detta med havsöringsfiske så fungerar det bäst med gälla färger, gärna rosa som en räka nu i början av säsongen. Men även vitt, svart och bruna räkimitationer fungerar. Se det här silvret alltså. Det är så jävla coolt. Kan se om. För Morgan var det första gången havsörings flugfiske på västkusten, va? Ja, men så är det. Hur var det? Är det något för dig, tror du? Det beror på hur mycket öl vi serverar. Ja, vi uttalar oss inte om det förrän efter helgen är avstökad. Okej. Okay. Nej, men det är lite annat än fjällvatten. Så är det ju. Och lite kändes svårt först, men nu så känns det mer lovande. Det här blir kanon. Jag tror också det. Men man ska vara lite försiktig hur man går. Ja. Jag är jätteblöt. Hur stavar man det här då?
Fredagen hade bjudit på både fantastiskt väder, fina vyer och fisk. Stefan och Jirka, som båda fiskat mycket havsöring tidigare, visade mig var skåpet ska stå. Fiskarna de fick var dock under den tillåtna längden 45 cm. Vi omnjöt den tjeckiska nationalrätten svikovat till middag och laddade inför tävlingsstart på lördag. Även om solen sken så var det kallt i vattnet. Stefan halkade på de hala stenarna och visade att havsvattnet är lika blött att få innanför vadarna som fjällvatten. Ska man härda ut i kylan i havet i början av april så krävs det tre lager under vadarna. Det är stora fans av Wollhammers ullfrotté underställ närmast kroppen. Deras blandning av ull och frotté, syd med luftfickor, gör att man håller värmen året om i alla väder. Det låter det där som en produktplacering kanske? Ja, definitivt. Men med det undantaget att vi inte är sponsrade. Och om nu Wollpower mot förmodan skulle se denna film så är inte vi de som säger nej till lite sponsring. Förutom de fantastiskt värmande egenskaperna Wollpowers kläder har så har de en förmåga att i samröre med musik och öl framkalla ett stort behov av dans. Speciellt när man drar byxorna över magen. Eller dans och dans, någon form av rörelse i alla fall. Lördagen grydde. Tävlingsdags. Det hade varit minusgrader på natten och man fick is på fingrarna när man halade in linan på morgonen. Solen lyste tack och lov värmande hela dagen och vi reste runt till olika ställen längs kusten på jakt efter fisk. Inte ett napp på hela dagen och framåt kvällen så var vi ganska möra. Men som alla fiskare vet så krävs det tålamod, tålamod och åter tålamod för att få fisk. Efter oerhörda mängder tålamod dagen lång så plötsligt hände det man drömmer om. Tävlingsfisk! Det är en tävlingsfisk! Den är 70! Nu måste vi upp med... Ja, den är längre. Fram med kameror och måttband. Alltså den är fan enorm! Vad säger du Morgan? Fy! Du är första platsen alltså Morgan, fattar du? Fan vad fin. Ja, det ser helt sinnessjukt. Ja, vad säger man? Jag är i chock. Vilken jävla fin fisk. Ja, vad säger man? Min första havsöring. Inte bara en fisk, utan en 71 cm lång havsöring. Värt att firas. Nu kommer vi då till första priset här. Åh! Spoil from Vision, Marie. Lite keps, en keps. T-shirt. Här är mycket roliga grejer. Flexi stripper. De som inte vet vad detta är så är det för att kunna hålla fast linan på rätt ställe. Lite briller.
lina, lite drag, lite muggar och ett presentkort här hos oss, antingen här eller på Strömvalls, på 10 000 kronor. Och det här är så kul, havsöringsfisk är ju alltid så här att man kan ju kämpa och kämpa och fiska till 30 år innan och man får det faktiskt funka ändå, just i de vikarna man brukar vara. Så ringde jag den här killen för att jag ville dubbelkolla och det är hans första fisk som han har fått. Första havsöring, första gången han fiskar havsöring, han var ute på fredagens väg. Och den är på 71 cm och killen heter Morgan. Grattis! Bra jobbat Morgan! Gör du så får du den. Ska vi ta lite kort sen också för er som har vunnit. Jag vill ha färg. Ja. Söndagen då undrar vän av dans ordning. Fiskar ni inget då? Jo, det gjorde vi såklart. Hela dagen lång, men ingen fisk fick vi. På prisutdelningen berättade de på Tightline att det varit ovanligt svårfiskat detta år med färre inrapporterade fiskar än vanligt. Så det var tydligen inte bara vi som fick magert med fisk. På tal om magert så kallas den typen av utlekta och magra havsöringar som jag fick för besa. Det har jag bland annat fått lära mig denna fantastiska helg. Om ni gillar denna film från Graylings and Seatrouts så har vi flera filmer på vår YouTube-kanal som ni kan titta på. Fiskesäsongen 2022 har bara precis börjat, så det kommer att komma även nya fiskeäventyr och filmer från oss tre senare i år. Tills dess, skitfiske på er!